Hallå och välkomna till ett helt nytt spel på min kanal. Idag så spelar vi lite golf med vänner, och om jag inte har några vänner just nu, eller jag har inga att spela med, men jag tänkte köra lite golf with Forever Alone, eller ja, vad du ska säga. I alla fall, för det som inte känner till så är det ett minigolfspel som finns på Steam, och vi ska försöka att få ett resultat under par. Vi kör enligt, vad heter det, default-regler. Och så vad gör jag? En 270 miss. Ah, det var ju riktigt, riktigt klantigt. I alla fall, vi ska försöka komma under en totalscore på 50, och det var ju inte så bra att börja på det där sättet. Kom igen! Nej. Par på det där hålet, så det där ska man ju göra en hole-in-one i. Jag har spelat den lite grann, men jag är fortfarande lite nybörjare på Golf with Friends. Golf i sig har jag en hel del erfarenhet. Jag har nästan 12 i handicap, så att man måste försöka försvara färg, försvara sin golf. Vi kör en liten trumvirvel, en liten virvel där nere i hålet. Då ska vi se här. Vad har vi? Där måste jag, precis när den där går där, så går det. Kom igen, orka hela vägen. Jajamän, en hole in one. Får se nu, kom igen nu. Då ska vi se här. Nu har vi det här hålet, vi ska dit. Måste försöka göra lite olika tester för att se här. Nej! Ah. Nästan. Sådär ja, par. Vad ska vi se? Nu här ska vi se, vi provar dit. Jajamän, hole in one på det där hålet. Yes. Då har vi två hole in one av sex möjliga. Än så länge är vi på 33%, även om det är ju de första hålen som är, vad ska man säga, hole in one hål. Och här får vi en sån otroligt jobbig, vad heter det då? Fov, eller vad det nu heter. Så, men vi lyckas sätta paret i alla fall. Det ska vi se här. Nu då, gäller det att försöka tajma den här på något sätt. Yes, jag lyckades. Då har jag en rätt så god chans att klara av en birdie, om den bara inte blir för lång. Eller blir för hård. Vilket den blir. Aj, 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 vad synd. Så, par. Nåja. Får se här, jag ska försöka få med mig lite någon mer att spela med något annat tillfälle. Men eftersom jag har precis börjat. Aj, så gick jag ner i första hålet. Det var inte så bra. Då kan vi bara få ett par. Nej, men jag ska i alla fall försöka få med mig några vänner, för än så länge är jag ensam. Ja, då ska vi se här. Nu då. Hur ska vi göra här? Där, kom igen. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Så ja. Ska vi se hur vi ska köra. Lätt studs över. Birdie! Jajamän. Så får vi se här. Om vad som händer här. Vi ska försöka ta oss upp här. Nej! Den vill inte. Det var lite klantigt. Kom igen nu. Kom igen. Lugnt och stilla. Det är så lätt att man tar i för mycket. Nej! En kantis. Jaja. Double bogey. 24 slag har jag hittills. Och jag spelar 11 hål. Men som sagt, de svåraste hålen är ju i slutet. Åh nej. Det där var inte så bra, för då får jag faktiskt, måste jag nästan lägga ett slag här bara för att ta mig över här. Då blir det nog inte så mycket mer än ett par på det här hålet, som jag kan ha möjlighet till. Men det känns som att inte ens det blir så lätt. Då måste jag göra någon sån här variant som inte gick. Kom igen, nu gäller det att inte tappa för mycket slag. Kom igen nu. Ja då, jag klarar bogen. Ja. Det är de här par femmorna som kommer där som gäller att försöka, vet du, kapa åt sig dem att lyckas lite bättre. Kom igen, kan jag få en hole-in-one här? Nej. Sätt i birdien. Ja, en birdie-fågel. Okej, nu är det dags för de två par femmorna. Så, börjar så. Då ska vi se. Kan jag möjligtvis komma runt det? Kanske. Det vore så himla bra. Jajamän! Kom igen nu! Puttar för igel. Jajamän! En igel! En örn. Det var skönt. Okej, nu då. Den här då. Studs upp! Så. Åh nej!
Rätt ut. Typiskt. Kom igen. Nej! Alltså, hur är det möjligt? Bonk. Så. Nu då. En birdie putt då. Kan jag få i birdien då? Det kanske inte, den vill inte gå i. Alltså, det här hålet är ju möjligt att göra en albatross på. Det är säkert möjligt att göra en nio på den också. En hole-in-one. För er som inte är vana vid golftermerna. Och nu då? Kan jag träffa rätt? Ah, det gick rätt igenom. Okej. Nu då ska vi se. Försöka ta oss in däremellan i den där glipan. Yes, det lyckades med. Och en birdie. 41 slag har jag faktiskt använt. Ja, då har jag förhoppningsvis rätt så goda möjligheter på att lyckas på det. Bara jag inte klantar till det för mycket. Stanna, stanna! Uff. Ja, birdie. Då har jag 6 slag på mig, alltså på sista hålet, för att klara av att gå under par. Sen vänta på att det där träet kommer. Så ska vi rulla ner. Rulla, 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 rulla. Nu gäller det. Ta oss dit. Ska vi se här. Go! Ah. Hade det varit lite hårdare hade du kunnat studsa i den. Ah, ja. Par. 46 slag. Det är 4 under par. Det är första gången jag lyckas med att gå under par. Och ja, men det finns en till bana. En ökenbana. Och jag tänkte att vi ska köra den också. Och jag återkommer alldeles strax. Sådär, då är det dags för en andra banan, Oasis, en ökenbana. Ska vi se här. Den är generellt sett så, den är svårare på det sättet att det är svårt att göra. Kom igen, kom igen, kom igen! Jajamän, par på det där därifrån, det var riktigt imponerande. Men det är 59, men det finns inga par femmer på det här, eller så är de, vad ska jag säga, de är framförallt många av dem som är mycket, mycket svåra. Kom igen nu. Kan jag få en hio här? Nej. Nu gäller det att lyckas byta ficka. Gör jag det? Nej. Den går upp på den där ställningen. Så, kom igen nu. Ja. En bogey tyvärr. Ja. Det här är väl inte riktigt ett... Den här banan är nog rätt svår att gå under par på, skulle jag nog kunna säga. Jag vet inte, jag har tittat lite på lite videos av, vad heter det, Figwip och ja, när de spelar bland annat. Och vad jag har sett så är det ingen som har kört lyckats komma under par på den här banan. Nu då, den här ska vi prova. Vi provar sådär mycket då. Kom igen nu. Nej, den orkar inte ens framme. Det här, det är inte ett lätt hål alltså. Det gäller upp. Kom igen. Aj, så nära. Det är just det där att man måste få precis den här perfekta tajmingen. Aj. Där var det inte rätt. Kom igen nu. Så. Ja, par ändå. Ja, det var bra. Nu ska vi se. Kom igen. Kör där. Upp! Nej, den orkade inte ens upp. Det var dåligt. Bam. Nej, och så var det för dålig vinkel. Här gick inte alls. Så ja. Men det är ändå så att jag måste ta ett extra bara och spela fram mig. Från och till, vad heter det, till flaggan. Nej! Kör! Sex slag har jag slagit hittills. Det är ganska många det. Tre över par, okej. Nu då, vad kommer nu? Hål nummer 6. Då ska vi se, just det, den där, den går ju faktiskt att... vad heter det? Vad ska jag säga? Inte fuska sig igenom, men ta en genväg. Så lägger jag precis där. Så. Då gäller det att lägga sig igenom i den här ändan. För då kan man få en lättare väg ner igenom hålet. För annars hamnar man där borta, ni ser bakom, runt hörnet. Nu då. Studsa på de här. Puff. Kom igen. Jo då. Här har jag faktiskt en riktigt bra birdie-chans. Och det blir birdie. Jajamän. Det var bra. Första birdien på den här banan. Okej, nu då. Kraft. Kör.
Och så speedboost. Nej, inte sant. Kanten och så studsa bort. Kom igen. Det var nära att jag lyckades med hio på den där. Men det blev ett par. Eller hio på andra slaget. Nej, det blev ett par. Nu då? Hål nummer 9. Kör vi. Power. Och så gäller det bara att komma. Och nu är det där här. Det här skulle kunna gå, tänker jag. Om man får till det. Kom igen nu. Orkar den. Orkar den. Nej, det är precis bredvid. Ja, par. 29 slag. Det känns som att vi inte är jätte illa jämfört med. Såklart, jag är lite, såklart lite efter. Vad heter det? Efter par. Så nu då. Ska vi försöka studsa på den där borta, tänker jag. Puff. Studs. Så ja. Och sen dit bort. Puff. Kom igen, kom igen, kom igen. Ja, par. Okej. Okay. Jag känner att jag blir bättre på det. Nu ska vi se, vad har vi här? Här har vi vattenhål. Nej, det här är så jobbigt. Man måste liksom bara ta ett slag för att komma ner i vattnet och bollen får en liten livboj. Ah, det är så synd det här. Det är ett sånt tappat slag skulle man ju kunna säga att det är. Så. Och nu. Nej. Oj. Aha. Så. Okej. Okay. Kör. All kraft. Nej. Kom igen nu. Nu ska det vara upp och ner. Så ja. Så. Och lite lätt putt i. Och en double bogey tyvärr. Ja, ja. Som sagt, den här är svår, den här banan. Jag vet inte. Den här. Kom igen. Hoppa över. Nej! Hur tänker jag där? Det är mer fart som krävs. Det var precis att det som räckte. Ja, här är också ett sånt här, man kan lite taktikspela. Ska man spela taktiskt här eller ska man försöka gå för green? Eller flaggan. Så, och så kör vi. Så ja. Ah, ja. Hade jag inte gjort den där missen på första slaget, då hade jag varit på par här. På det här hålet. Men ja, det var helt okej. Här är också sånt där, det bara. Den där vägen går ju till den där som gör att man får bäst läge mot flaggan. Men här kan vi liksom se. Vi chansar. Go! Kom igen. Yes! Och så kom den inte över där istället. Vad fjantigt. Go! Hela vägen. Ja då. Kom igen nu. Kraft. Nähä, rätt emellan. Rätt i mitten. Så. Nähä. Den orkar inte ens över. Okej. Kör. Nähä, rätt igen. Kom igen. Kom igen. Nähä. Jag måste ta i hårdare. Pang. Och då gick den över på den sidan. Nej. Tur har man inte, kan man säga i alla fall. Nej, så studsar den på kanten. Där då. Ja. 11 slag. Ah. Det var inte så roligt. Nu då. Vi väntar på att den går upp och så går den upp igen. Så. Ja, den gick igenom. Och så tryck. Nu då. Tryck. Tryck. Och boom. Nu gäller det att träffa det där hålet. Något sånt där, tänker jag. Kom igen! Ja, jag kunde tagit i lite mer. Nåja, nu är vi inne i den här pyramiden, eller vad det är nu är vi. Nej, vad nära! Ja, det blev en bogey. Det var, eller ja, det var ju inte så bra egentligen. Det hade varit nära på att bli ett par i alla fall. Då fortsätter vi. Upp! Upp! Hela vägen, hela vägen, hela vägen! Ja, okej. Nu kör vi. Upp där. Rulla, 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 rulla. Aha, det här var ju väldigt klantigt. Jag behöver ju ta ett slag till bara för att nå. Och så. Aj, så rullar den över. Aja. Lite lätt lutning så. Kom igen. Så. Och.
Ner där. Boogie. Tre hål kvar. Kom igen nu. 63 slag. Får det. Här känner jag också. Här kan man också tjäna lite, tänker jag. Att om man lyckas studsa över där. Men det lyckades jag inte med denna gång. Ska vi se här. Vi gör så att vi tar den så. Nej! Vad hände där? Det hände något. Frågan är, kan man gå rakt på flagg här? Ja, det kunde man. Ja, då försöker jag rädda upp det lite grann i alla fall. Nu då. Kom igen. Yes. Ah, en bog i alla fall. Men, ah. Helt okej. Kom igen. Nu gäller det här. Vi kör den. Lugnt över. Och så tar vi här över den. Och så kanske vi har chans att den ändå kan glida i på en birdie. Nej, det gjorde det inte. Men vi har ett säkert par. Nåja, sista hålet. 71 slag. Kan vi göra par på sista så får vi 75. Kom igen. Oj. Det var precis som vi klarade. Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej. Så mycket nedförsbacke det var här. Då blir det tufft, känner jag. Go. Ah, det fanns kant. Kom igen. Kom igen. Oj. Kom igen. Studs, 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 studs. Ner då. Nej. Life action. Så. Kör. Kom igen nu. Så. Boogie. 76 slag. 17 över par. Ah. Ja, jag vet inte riktigt. Men vi gör så här. Vi tar en runda till och så tar vi en riktig snabb runda. Så vi syns alldeles strax med den. Så där, då är det dags för tredje rundan. Och vi har lite specialinställning. Vi kör Forest igen. Och specialinställningen är att det är bara 30 sekunder man har på varje hål. Så att det är lite stress nu. Ska vi se, par. Och ja. Så det blir alltså tre rundor i en video. Ska vi se här. Kör. Hole in one. Då behöver man inte stressa över 30 sekunder. Kom igen. Då får vi se. Kom igen nu. Rulla, rulla, rulla. Nej, jag träffar inte hålet. Och här gör att det blir väldigt svårt att nå. Kom igen. Donk, donk. Ah, jo då. Det går. Par. Prestation uppblåst. Ja, en par. 50 par har jag gjort hittills. Ja, bra, bra. Det är kul. Kom igen. Så. Och så orkar du hela vägen. Jajamän, holy one. Kom igen nu. Vad var det jag hade? 46 var det väl jag hade sist. Ja, det var det. 4 under. I den förra så kan vi se om vi kan försöka slå det. Under, vad heter det, stress. Det är väl så att det här spelet, det finns ju även i andra typer av spelägen. Jag kan ju hålla på att ändra bollformation och liknande. Tänk att det kan vi göra. I ett annat dag ska vi köra en annan variant av boll. Så får vi se. Par. Och som sagt ska jag försöka få med mig någon mer och spela det här spelet. För det heter ju trots allt Golf with Friends. Även om ni som tittar, ni är förhoppningsvis mina vänner också. Men så man kan få lite match. Nu blir det såklart match mot sig själv. Men det är alltid kul att tävla mot någon annan. Okej, nu då. Go! Nej, det gick inte. Det här. 23 sekunder kvar. Go. Ja, det här borde jag klara. Jag har 20 sekunder kvar. Go. Go, go, go. Ja, par. 8 hål har vi spelat. 10 kvar. Nu är det. Och det här hål. Kom igen. Så ja. Kom igen. Studsa ner då. Nej. Så. Ja då. Ja, det var skönt. Jag fick ner det där paret i alla fall. Okej. Okay. Vad har vi nu? Nej, inte den här. Kom igen. Kan du hjälpa mig att få lite mer tryck? Ja, det kunde du. Tackar. Och så kör vi. Sakta och försiktigt upp där. Och så börjar det. Nej, det blev det inte. Ah, par. Okej. Okay. Då så. Vad har vi här? Den här. Kör. Puff. Boom. Så, och så kör vi. Lätt boll. Där ja, kom igen hela vägen. Jajamän, par. Än så länge har inte tiden varit stressande.
Även om det är väl på de här längre hålen som det känns som tiden kan påverka mer. Oh, nej! Så kom jag hit som till exempel nu. Så kom jag. Så. Stanna boll. Stanna boll. Nej! Ja, det var töten. Jag fick chans att återspåna. Åh nej, åh nej, åh nej. 7 sekunder kvar. Kom igen. Åh nej. Out of time. Aj, aj, aj. 11 slag. Ja, då är det väl kört att försöka få ett nytt rekord. Då är det såklart. De här 30-sekundersmatcherna är nog inte bäst för det. Då. Så. Birdie. Nåja. Vi kanske kan. Känns tveksamt att gå under par ändå. Trots det där. Så. Kom igen. Kom igen. Så ja. Tryck där. Kom igen. Kan jag komma förbi det där hörnet? Ja, det kunde jag. Det var bra. Och så. Eagle. Yes. Eagle. Eagle. Ja, klarar jag på treor på alla så kommer jag ju gå på, vad heter det? Puff. Då kan jag gå på, vad heter det, på par i alla fall. Får se. Oh, albatross! Nej! Så nära. Så nära för en albatross. Det blir en igel istället. Och för er som inte är vana vid de här begreppen så är birdie ett slag bättre än par, igel 2 slag bättre än par, albatross 3 slag bättre än par. I vissa fall blir ju liksom, vad heter det? Nej, nej, nej! I vissa fall blir det ju hole in one och eagle, till exempel på en par 3 blir det samma sak. Eller på en par 2 så är ju par och birdie samma sak. Men då räknas de som, vad heter det, som, då räknas de som hole in ones. Kom igen! Yes! Birdie blev det faktiskt. Och det tog tid för det där hål slaget. Nåja. Kom igen. Dit och lite lätt så. Och sen kommer du. Stanna, stanna, stanna. Nej, så hamnar den där. Och då blir det nog svårt. Eller inte. Jo då, birdie. 45 slag. Trots att jag har en sån där maximum time. Eller out of time. Ska vi se här. Kom igen. Okej. Kör och. Nej, så kom trädet i vägen. Okej, nu då. Nu blir det svårt känner jag. Nej! Alltså, hur ska jag göra det här? Det här känns inte så att det kommer inte gå. Det känns som att det kommer inte gå. Nu då. Ett. Nej, jag gick inte out of time på sista och 56 slag. Jajamän. Jag får väl säga tack för att ni har tittat på Golf with Friends med mig, Fiskarna98. Och gillar ni videos får ni jättegärna tumma upp den och lämna en liten kommentar. Och prenumerera för mer. Och så syns vi i nästa avsnitt. Hej!